fungerar. Vi har börjat denna jackpot-omgång på Färjestad. Lycka till ni där hemma. Real Diamond, klockrent till ledningen. Det var liksom inget snack om saken. Pang, sa det bara. Ja, hon är oerhört startsnabb. Och det har ju visat många gånger och det utnyttjade Vejo på bästa sätt. Och tydligen bestämt sig för att köra i ledningen idag. Kan ju också vara så att Håkan Eriksson, blå och vit kust, som kör andra favoriten Två Landers Legend, inte ville vara med i rusningen. Ni ser nu Två Landers Legend som andra häst i andra spår fick ryggen, en bra rygg på nummer 6 Styltan, som alltså sitter som första häst i andra spår i den så kallade dödspositionen. Ryggen på ledaren och nummer 1 Wiggles Candy. Vi är på väg upp mot första 500 meterna som Real Diamond passerar på enkla 1.18. Banan är ju inte alldeles lätt och framförallt så har ju kuskarna respekt för att det här suger det här underlaget och det gäller att vara försiktig så att man inte laddar för hårt från start. Men inte frågan om källåsning utan det är bara en smetig bana. Absolut, banan är fast och fin och lite blaskig precis upploppet ner men annars är den ganska hygglig. Oförändrade positioner ut på den sista långsidan. Man är på väg hem. 4 Real Diamond med 1 Wiggles Candy i ryggen. Utan på ledaren, snett bakom ledaren i andra spår. 6 Styltan som i sin rygg har en tassande Två Landers Legend. Som trea på innerspelare också nummer 9, Chanel Ås. Så ser det ut när man kommer fram till första varvet där och klockan stannar på 19.30. Fortfarande lågt tempo. Det intressanta är ju nu hur pass bra Styltan är för dagen. Kan hon gå fram Landers Legend så att hon kan sitta kvar länge och spela ut sin speed. Det är Olympia Brodda nummer 5 som går en bra långsida. Landers Legend sitter kvar i ryggar och är instängd just nu där framme. Real Diamond på lätta fötter såklart. Övriga verkar avhängda just nu. Thomas, jag ser ett hot och det är nummer 2 Landers Legend får luckan. Ja, men det ser ju väldigt mörkt ut för hockey nu. Jag tror inte han får chansen. Real Diamond, favoriten med tungan utanför munnen. Check på svaj, kommer in på upploppet. Hayes kan kika över högeraxeln. Låter Real Diamond sprinta undan sista biten. Ni kan luta er tillbaka, ni som har spikat Real Diamond. Saken är klar. Kan inte tänka mig någonting händer nu. Real Diamond vinner och vinner överlägset. Han är i form, den flygande finländaren. Ja, han hade ju verkligen... Spetstriden är måttligt intressant egentligen eftersom det kommer att hända mycket här, men det är i alla fall hästar som provar. Det är till exempel 2 Kalle SR som är på väg mot ledningen, tas emot där invändigt av gul och blå kusk. Och de känner inte igen, ni som inte har programmen även nu beror på att Jim Frick kör i hästägarfärger. 2400 meter kvar till mål. Man frågar sig Thomas, eller någon där hemma kanske frågar sig, var är de mera kända norrmännen? Borkrig eller hans brorsa Röder och så vidare? Ja, det här loppet är öppet bara för hästar som har tjänat upp till 2,5 miljoner. Alltså betydligt lägre än vad de här norrmännen har gjort och därför kan de inte vara med. Nummer 1, Finnbo Harald Frick var det som kunde behålla ledningen. 2 Kalle SR försökt gå ner i ryggen men det var upptaget. Där satt redan 3 Gittan SR. Min klocka visar en mycket måttlig öppning av ren 34 första 500 meterna på ledaren. Ja, det är ju som vi har sagt tidigare, banan är krävande. Det blåser mycket och en lång distans. Det gäller att vara försiktig. Kalle på trappa då, var har vi någonstans? Titta, som 4 på innerspår. Ljusblå kusk. I ryggen på ledaren så Gittan SR, där bakom Gittan SR som 3 på innerspår, nummer 5 LG. Och bakom LG som 4 på innerspår, Kalle på trappa med sin 6 Sölvrag. När vann Kalle på trappa V75 senast, Thomas? Faktiskt exakt 2 år sedan, just här på Färjestad. Och då hette hästen Baresi, alltså ett varmblod. Fotbollshästen Baresi, som jag tror ett år sedan han körde på Riksdottern också. Tempot trycker jag av det för första varvet, drygt 1.33. Intressant här är ju att 2 av de stora favoriterna har kommit mycket bra till. Det är 4 Polarfront som har fått positionen som andra häst i andra spår. Och i rygg på honom som 3:e häst i andra spår sitter nummer 12, Fylandsvarten. Medan Valiano, svenskhoppet, fortfarande sitter allra sist i fältet. Vi lägger till då på den här bilden som 4 i andra spår, en annan intressant norrman. Det är nummer 7, Mjölner Troll, som också har fått en bra position. Det är ingen körning tycker jag där framme. Det är ett Finnbo Harald som drar undan. Lätt press från nummer 2 Kalle SR. Perfekt där bakom som andra häst i andra spår, nummer 4 på Polarfronten. Då ser ju Kato Antonsen, skicklig norman, att nu är de på gång från kön och då lyfter han ut sin Polarfront och attackerar. Olle Gop bra med där också, galopperar ett Finnbo Harald, ställer till med viss oro bakom och då fick ju 4 Polarfront överta ledningen, för det får han väl nu när det bara är ett varv kvar. Gör en klocka igång för tempot och kan då ta dem
För att just nu har man kört 1.31,5 500 meter mitt i loppet. Ja, det intressanta är att nummer 2, Kalle SR, kan vara med och ta emot de här kanonerna de kommer och lägga upp nu med nummer 12, Fylandsvarten, ute i och rundar i tredje spår medan Valiano fortfarande sitter sist. 12, Fynlandsvarten flygande genom kurvan, rundare. Nummer 4, Polar Front, så galopperar 6, Sölvrag, och ställer till med en del bekymmer. Man är ute på den sista långsidan på väg hem med 12, Fynlandsvarten. Kommer snart att ha sällskap av 7, Mjölnertroll, som går en väldigt bra långsida. Tilläggshästarna har ju att titta i högerkanten. Där är bland annat nummer 14, Valiano, på gång. Han har oerhört långt fram nu till 12, Fynlandsvarten. Det är två norrman nu, Thomas. Ja, men det är Valiano längst ut. Han är uttryckt i 5:e, 6:e spår. Går enormt där ute och är snart uppe trots det vida spår som tredje häst. Men fortfarande långt fram till de två där fram. Runda korvkiosken. Erik Adilsson i alla fall stallfiket. Har en 30-40 meter fram till de två första. Där just nu 12 för Inlandsvarten har greppet före 7 Mjölnertroll. Och så jagar de 14 Valiano för att försöka komma i kapp. Upp i motvinden på upploppet. Då 12 för Inlandsvarten, 7 Mjölnertroll. Troll trött eller ner i ryggen på ledaren, och så försöker han en gång till. Här kommer de då i V75 avdelning 2. Olle Goop där framme, fenomenal att hålla igång hästar som är trötta. Leder med 12 för Inlandsvarten. Erik Adielsen har fått upp unga på 14 Valiano, som närmar sig meter för meter. Men visst är det så att 12 för Inlandsvarten fixar det här. Olle Goop vinner detta kallblodslopp. Karpo Trappa, ja, han kommer väl i mål så småningom med han också. Ja, det var ett spännande lopp. Bra både som 3- och 4-åring, ja, hela karriären kan man säga. De har börjat, Lasse Fyr där mitt i banan, dyker ner för att försöka få ledningen. Prins RS naturligtvis snabbare, men jag tror ju att Ulf Olsson den här gången bakom Prins RS mycket välvilligt släpper. Långt ut i banan också från 8:e spår nummer 8, Demon Seed, och där är Fredrik Linder illa ute nu när han landar utan på ledaren, för inte level han laddar. Jag tittar långt över högeraxeln, undrar vem är vänlig nog att komma fram och avlösa mig, men han ser inget, och det beror på att det inte kommer någon. Jag förstår dem då. Och det är klart att det är ingen som vill frivilligt gå fram och sätta sig i den så kallade dödspositionen. Att tro att man ska kunna köra ledningen av ledande nummer 5, Lasse 4, det tror jag ingen tror i fältet. Underkant 1.15, första 500 meterna, hur ska vi värdera det under dagens förhållanden? Det var en ganska tuff öppning. Prins RS är ju naturligt snabb, och Olle Goop var tvungen att köra till lite grann för att få ledningen trots att Ulf Olsson frivilligt släppte. Ser ibland knölig ut, 5 Lasse 4. Hur tycker du han rör sig då? Idag ser han riktigt bra ut. Den här hästen har ju tidvis under sin karriär haft problem med sin aktion och travat illa, men för dagen tycker jag han rör sig helt lysande. Favoriten då, 10 Dream of Goal. Ja, näst sist parkerades han av Tommy Hané. Och nu får ju Olle Goop dämpa tempot rejält. Det är bara en häst bakom favoriten, det är nummer 7, Limestone Hawaii. Ja, det är ju så här att Dream of Goal är en häst som ska ha lite hjälp på vägen, gärna ryggar och gå i länge, och därför kan inte Tommy Hané göra någonting åt den här situationen. Han kan stöta ut här på baksidan och hoppas att han får en bra rygg att gå på långsidan ner. Så är en 18,5 första varvet, så jag har i alla fall sagt det två gånger nu. Man är på väg ut på sista långsidan med 5 Lasse 4 i ledningen, 8 Demon Seed utan på ledaren. Ryggledaren 2 Prins R som andres i andra spår. 6 Enar Pride. Långt, långt bak i kön försöker Dream of Goal en attack. Men plötsligt också så blir det på det sättet att Olle Goop själv öppnar upp en lucka till övriga. Nu drar han hårt i medvinden där borta. Det gör han, och dessutom så får inte Dream of Goal den han behöver, utan han får gå själv. Han går strålande bra där ute, men det blir en dryg sista sväng och det är fortfarande långt fram till ledaren. 1.17 hade jag 500 meter, första 500 på sista varvet. Nu är de på väg in på upploppet, kommer att möta en ganska tuff motvind. Olle Goop kikar över högeraxeln, ser att Dimo Gål är på gång. En fara också, ett Petit Obiosa har letat sig ut från innerspår, och det är 200 tunga meter kvar för Lasse Fyr. Han lägger in överväxeln där, Goop jobbar på sin häst som sträcker på sig. Petit Obiosa där närmar sig, Olle Goop är bekymrad. Dream of Goal kommer längre ut i banan också, vänster på extrem. Men det är Lasse Fyr som tog ledningen från start och fixar det hela. Galopp i mål för 4 vänster på extrem ger andra platsen till Dream of Goal, som därmed är över 7 miljoner i samlad prispott. Kan du eventuellt svara? Nu har vi i alla fall fått iväg V75 avdelning 4. Här kommer ut i banan 5 Tuggor to Hör, men Örjan Kihlström laddar med 3 Vipstar, gjorde den knappa favoriten som lugnt och tryggt glider till ledningen. Har i ryggen då nummer 1 Carl Condis, 5 Tuggor to Hör i andra spår, men kommer att bli avlöst. För där ute i banan är också 4 Lindy Stone, längre ut, långt ut 7 Sally Box.
fyra Lindy Stone fram utan på ledaren. Inte kan jag tänka mig att Örjan släpper nu, Thomas. Nej, jag tyckte han klart markerade genom sin körning att han ville ha ledningen, och då är det klart att han släpper. Men nu kör man tufft upp i medvinden på den bortre långsidan. Jag har prick 1.16 första femhundringen, och då landar 7 Sally Box snett utvänt på ledaren och bjuder 4 Lindy Stone på den fina positionen andra par utvändigt. 1400 meter från mål måste vi berätta för nytillkomna tittare, Thomas, att förhållandena här är besvärliga. Det har regnat rejält i natt och under förmiddagen, och dessutom blåser det en hård vind. Ja, det är, blåsten är ganska rejäl. Upploppet ner har hästarna motvind. Banan har hållit förvånansvärt bra. Den är lite blaskig, framförallt på upploppsrakan, men bra fäste för hästarna fortfarande. 1200 meter från mål då, 3 Vipstar Joe leder med 7 Sally Box utvändigt som andra häst i andra spår. Nummer 4 Lindy Stone. Tempot första varvet inte bättre än 1.19. På vägen hade vi galopp för nummer 2 Jenny Sky som är borta. Ut på sista rundan då, kraftig fördel Örjan Kilström tycker jag. Ja, det är, hon ser... Eller han ser fin ut, Bipstar Joe, i ledningen här, och verkar inte så här långt i alla fall märkt av det relativt tuffa första 500 meterna. Som trea på innerspår, om vi går en bakbit i fältet, sitter nummer 5, Too Good To Her. Som trea i andra spår, nummer 9, Peaceful Girl, där Björn Goop småstöter lite grann på 4 Lindy Stone. Där bakom också kanske nummer 10, Cash Collector. Nu ska det väl avgöras, de är på väg hem, 600 meter från mål. Favoriten 3, Vipstar Joe, nu tillsammans med 4 Lindy Stone. 9, Peaceful Girl, ivrigt på här, och Björn Goop fram i banan som 4. Bakom ledaren vet vi att nummer 1, Carl Condi, smyger. Längre ut också 10, Cash Collector. Ledaren verkar slagen just nu. Ja, det ser inte riktigt lika modig ut längre. Men, och just Lindy Stone som är snett utanpå nu har ju fått väldigt visamt lopp så här långt. Det här står och väger fortfarande. Långt ut i banan ser jag också att 11 Scenic Guy laddar, men det är väldigt långt fram till 3 Vipstar Joe som fortfarande har huvudet först. Före nummer 4 Lindy Stone. Där försöker också nummer 1 Carl Condis i banan. 4 Lindy Stone nu med lite grepp. Kalle Lindblom har fixat segern kort före mål. Han har en längd till godo, han har 2 längder till godo. 4 Lindy Stone kommer att fixa V75 avdelning 4. Lindblom var facit. Borten vid 2140 meter. Där har vi börjat. Mixed är väl naturligtvis angelägen med att komma bra med från start, men absolut ingen spetskandidat, för att den platsen har väl nummer 1 Ascot Corleone prenumererat på. Utebana försöker visserligen 3 Conrad's Winrow och 6 Solomon's Key. Men Mixed är väl bra igenom, och nu kommer en intressant situation där faktiskt Magnus Jakobsson med lite tur kan komma ut i banan och avancera framåt. Om inte 5 Fenris i vägen så är det galopperar nummer 3 Conrad's Winrow. Ja, det blir lite stökigt här, men nu gäller det naturligtvis för Magnus Jakobsson här att köra för ledningen. Jag tror att kommer Mixed Devil så släpper Erik Adelsson med ledande nummer 1 Ascot Corleone. Men det är en stark gynnare som sitter utanpå ledaren 5 Fenris. Man har samtidigt öppnat 500 meter i underkant 1.16. Ja, körde ganska tufft, och jag tycker att nummer 1 Ascot Corleone ligger på en del, och det kan vara så att om det kommer någon vill överta, så är det inte säkert att Erik Adelsson kan släppa, men det verkade som att Ascot Corleone lugnat ner sig, men ingen attack än från Mixed Devils sida. Varför skulle han attackera från andra par utvändigt? Därför att han skulle söka nå ledningen. Jag är övertygad om att han skulle få den om han rör sig iväg nu. Den diskussionen får ju ta en annan då. Jag tycker Jakobsson sitter bra där han sitter. 1300 meter från mål. Ett Ascot Corleone i ledningen med 5 Fenris utvändigt. I ryggen på ledaren 6 Salomons Key som andres i andra spår och favoriten nummer 2 Mixed Devil. Han fick dämpa till 1.20 första varvet Adinson i ledningen. Ja, och naturligtvis rätt gjort av honom eftersom att underlaget är väldigt krävande. Nu kommer det attack och nu måste Jakobsson ut. Kliver också ut, den som stötte bakifrån var 9 On A Flight. Som kom glidande Jakobsson ut i tredje spår. Så försöker då Mixed Devil förbättra sig. Jag tycker inte han ser sådär våldsamt modig ut. Nej, nu det är klart att nu blir han ju mottagen av Fenris här som sitter som första häst i andra spår. Finns ingen anledning för honom att inte svara i det här läget. 700 meter kvar, de är på väg hem. Ett Ascot Corleone i ledningen nu tillsammans med 2 Mixed Devil. 5 Fenris ger upp. Jakobsson kör vad han kan där framme. Jag är inte så säker på att Ascot Corleone är helt mot i sista biten. 9 On The Flight smyger också med där bakom ut i banan. Vad händer där för någonting? Hästa på gång, det är 12 Big Captain som är framme som 4. In i kurvan då. Ett Ascot Corleone i ledningen har närmast 2 Mixed Devil som just nu verkar seg. 9 On The Flight försöker. Det är bakom också 12 Big Captain. De försöker också 11 Lucky Moment långt bakifrån.
Upploppsklockan ringer då i V75 avdelning 5. Ett Ascot Corleone, han kör vad han kan. Och Adilson kommer ut i medvinden. 11 Lucky Moment kan vara rysare långt ut i banan. Han går bäst just nu. Ett Ascot Corleone försöker. Nionde flight är där. Två Mix Devil har inte gett upp. Men visst är det nionde flight vad som försöker ut i banan. Mix Devil har gjort det berömligt. Två Mix Devil, nionde flight. Sida vid sida mot upploppet. 2 eller 9. Nionde flight tar ner favoriten precis på mållinjen. Och hemmahoppet har förlorat. Avdelning 1, V75, avdelning 6 i andra försöket. Där är de iväg. Nummer 6, Haifi Eko var snabb första gången men når inte ledningen den här gången trots att Johan Karlsson träffar perfekt istället. Olle Goop som är sugen idag som tar ledningen med svärfar Bernt Arvidsson. Ses nummer 1, Riverside Jamie, loppets knappa favorit. Elin Leijon, han kunde inte riktigt hålla ryggen på ledaren utan han var som trea på innerspår med sin 8 Texas Lay. Men å andra sidan, det brukar vara en av dina favoritpositioner, Thomas. Ja, det är absolut inget fel på den här positionen. Att han inte kunde vara med den värsta startrusningen och därmed försvara ryggen, det var inte så konstigt. Så snabb är inte Texas Lay. Han har sin styrka upploppet ner. Tempot, 500 meter trycker jag av det. Det gick inte fortare än 1.20. Nej, man gav upp möjligheterna från springspåren att köra ledningen av Riverside Jamie ganska omgående när Olle Goop var så bra med. Och nu är det Olle som bestämmer där fram i tät. Olle Goop som tidigare har vunnit 2 V75-lopp idag har kraftig fördel nu när det återstår 900 meter av den sjätte avdelningen, dagens dubbelavdelning 1. Ett Riverside Jamie som utvändigt har 7 Rednaps i ryggen på ledaren. 6 Haifi Eko som andres i andra spår. 3 Windrose Bunny som trea på innerspår. Elin Leijon med sin 8 Texas Lay som trea i andra spår. Nummer 2 Ohara Zero. Det är invändigt också som 4 på innerspår. 4 Pegasus Fling. Men han får ju styra och ställa som han vill, Thomas. 20 första varvet i sprinterlopp i bronsdivisionen. Mycket långsamt tempo. Det gör naturligtvis så att möjligheterna för Elin Leijon att komma ut och framförallt kunna ta många längder på upploppet. Det minskar ju naturligtvis drastiskt i med detta. Olle Goop sitter och kontrollerar fältet när 400 meter återstår bakom ett Riverside Jamie. Har med sig ryggen en 6 Haifi Eko som har gått om krafter kvar. 7 Rednaps har Göran Johansson kört färdigt med utan på ledaren. 2 Oharas Arrow hänger där bak. Elin Leijon instängd bakom en mur av hästar som trea på innerspår. Ut i banan så kommer de som ni ser från alla håll. Upploppsklockan ringer, ett Riverside Jamie med total kontroll. Dessutom vet Olle Goop att ryggen på ledaren har kraftigt kvar. Där lägger han in överväxeln då och kör undan. 6 Haifi Eko försöker, långt ut i banan flera hästar. Nu alldeles för kort bit kvar till mål. Ett Riverside Jamie sprintar undan och vinner en favoritseger. Tredje segern för dagen för Olle Goop. Leder bakom startbilen som vanligt med Örjan Kihlström i sulken. Bilen accelererar, de är iväg. Starten går. Han har ut 3 Magic Lightning men han kommer att släppa till 6 Douglas SCR som är på gång ut i spåren. Det är 6 Douglas SCR hemma häst som tränas av Anna-Karin Lundberg som dyker till ledningen. Sitter i sulken, en färsk tränare. En kille som vi, tror jag, får höra talas mycket om framöver. Han heter Mikael Larsson. Då fick du 3 Magic Lightning. Ryggen på ledaren Do Well då. Hon har tagits väldigt försiktigt från start och sitter tassande. Perfekt placerad mitt i rågen. 2200 meter från mål och ja, någon måste ju ta ett initiativ, Thomas. Ja, jag har en känsla av att Örjan Kihlström gärna vill att tempot är högt och att han kan få sitta kvar med favoriten mot Idol och slippa ge sig ut och traska i tredje spår. Trots startbilen hade inte jag bättre än 1.19 första 500 meter underkant faktiskt på ledaren som nu har 1900 meter kvar som förstes i andra spår och den betrodde nummer 5 Fighter Value perfekt med där bakom tassande den lilla Duell perfekt framlotsade av Örjan Kihlström har invänt den sex nummer 1 Hot Onion. Nu är det ju taktik och krypkasino på många händer. Ja, och nu blir det en rörelse. Örjan Kihlström väljer att sitta kvar och kommer väl i sämsta fall att det blir tredje på utvändigt istället så här långt. Varvet på 1.19,5. Det var norrmannen Dagfinn Årum som lämnade sin position och klev fram och satte sig utanpå ledaren. Därmed hamnade favoriten 10 Duell som trea i andra spår. Fortfarande 1400 meter kvar och loppet och hästarna i kön. Borde väl inte göra så mycket besvär nu eftersom ja, nu är de ute på en lugn lördagspromenad. Ja, och flera hästarna där bak ligger på rejält, vill få signal av sina kuskar att kan jag inte få ge mig iväg, men vill jag springa fortare. Och det är klart att det är frågan om inte det är hästarna som har rätt. De som sitter långt bak måste göra någonting nu. Douglas SCR som vi minns från förra året och han gjorde det så bra får bestämma som han vill där framme.
Vi noterar att det är 16 000 kronor på 7-1 om han håller undan. Är den Douglas SCR gammal god form, ja då vinner han det här. Nu har nämligen Mikael Larsson fått köra 1.21.500 meter mitt i loppet. Och det händer ingenting förrän nu när man börjar försiktigt ge sig iväg bakifrån. Det var 9 Belli och Bjåsson stötte, fick ut hästar då framför sig. Det var 7 Casmiro som gick ut och så försöker man nu plötsligt på alla händer. Bland annat ute i banan, bra gåendes på väg hem 700 meter från mål. 10 Duell. Ja, det är Duell som är det första häst i tredje spåret, drar fram de övriga. Men Örjan var ju tvungen till att ge sig iväg lite tidigt kanske. Men hon brukar gå bra sista biten, hon är stark. Där bakom 7 Casmiro som också går bra in i kurvan. Fortfarande 6 Douglas SCR i bra stil. I ryggen 3 Magic Lightning tror vi inte mycket på. Utan på ledaren är också på väg att ge upp det 2 Speedy Hurricane. 10 Duell nu utan på ledaren 7 Casmiro i tredje spår. Men visst är ledaren bra, Thomas? Ja, och framförallt så är det ju nummer 10 Duell som hissar nödflagg. Ser rejält slagen ut. Jag tror inte det blir favoritseger. 7 Casmiro ut i banan och ser det plötsligt nödflagg för ledaren. 9 Bellovios också bra gående. Det är Ole Gop igen, tror det eller ej, nummer 7 Casmiros som leder in på upploppet. När Jim Frick kastar loss med nummer 9 Bellovios så kommer störtan ut i banan. 9 Bellovios blir grepp just nu kort bit före mål så bryter hon in, ställer till det för sig. Men Frick håller igång henne och visst är det Bellovios. Hon är mål där. Jim Frick avslutar V75.